Då är det dags till den här uppgiften då. Det är många elever som är lite förvirrade ibland med den här. De ser inte det. Det är inte så många som tittar kanske på insättningen, uttag, behållningen i där, när de tar ut pengar då från banken. Men så är det. Exakt så här ser det ut när man har sitt kvitto från banken. Behållningen betyder att det pengarna som du hade, 2500, sen tog du så mycket som möjligt så att du fick låna från banken på något sätt. Alltså du fick negativ 1300, alltså kredit på 1300. Du har hoppat för mycket om man säger så. Hur mycket har du hoppat då? Och då tar man behållningen. Och uttag betyder att det är minus, så du har tagit 3800 då, kronor. Där har du tagit. Därför 2500 minus 3800 är det 1300. Eller totalt på den här. Totalt på 2500 och 1300 är 3800. Och sedan, du är inte nöjd med din inköp. Trots att du har redan kredit så gick du och tar ut 900 igen. Vad blir det då? Så har du kredit på 2200. Det är ganska mycket hade du redan för kredit. Och sen bad du dina föräldrar kanske eller någon som du känner och ge dig lite pengar. Hur mycket gav de då? Så att du fick 100 i slutändan där som behållning. Så det måste vara högre än 2200. 100 högre än 2200. Det måste vara, dina föräldrar måste vara satt in 2300 kronor där. Så funkar det här i verkligheten faktiskt.